Den här boken heter Brorsan är kung och är skriven av en väldigt fin svensk ungdomsförfattare som heter Jenny Jägerfeldt. Den handlar om 11-åriga Måns som tillsammans med sin mamma åker till Malmö där mamma ska jobba under en kort period. Måns och mamma bor i en lägenhet tillsammans med mammas kompis. Och i trappuppgången träffar Måns en dag Mikkel som är lika gammal som Måns och båda gillar att åka skateboard. Mikkel i början är väldigt kaxig och utmanar Måns på en slags skateboardduell i en park som går så illa att Måns ramlar och slår sig i huvudet. Men efter det här så blir de väldigt nära vänner och har jätteroligt tillsammans. Boken handlar om Måns som är en transperson och hans stora oro för vad Mikkel ska säga om han får reda på att Måns är född i en flickas kropp. Den passar bra den här boken för högläsning. Jag brukar säga från årskurs 3 till årskurs 6 och för egen läsning från 10-11 års åldern och framåt. Jättefin, stark och väldigt roligt skriven bok. Skrattar också. Jag vill tipsa om en bok som heter Rami och Jonathan och den är skriven av en författare som heter Mats Berggren. Den riktar sig främst till högstadieungdomar men passar även vuxna. Den handlar om Rami som är flykting, ensamkommande från Afghanistan och bor på ett flyktingboende i en liten småstad. Han är väldigt duktig på fotboll och träffar Jonathan när pojkar från den här flyktingförläggningen möts i en träningsmatch mot byns vanliga fotbollslag. Och flyktingförläggningens pojkar vinner. Men då får Rami och Jonathan syn på varandra och det blir kärlek vid första ögonkastet. Och det är en väldigt stark historia om kärlek i en miljö där det är svårt, mycket svårt att vara annorlunda. Och man blir väldigt, väldigt berörd, men den är också väldigt, man kommer snabbt in i den. Ja, och jag rekommenderar den till alla.